Milo? Ja, Milo, snyggt. Tajta på käppen, säger Milo. Divine. Har vi Espen pojken. Sigvard. Sara Kongsson. Allan. Bra False. Snyggt. Igen med Strand. Oj, men. Olle. Snyggt, Olle, snyggt. Det är så. Milo. Julåsträningen, dag ett för allmänhetens medlemmar. Alla medlemmar i backen som vill vara här. Divine. Sigurd. Det är din. Sara Kongsholm. Bra Sara. Snyggt. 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 Sådär ja. Översnyggt. Gud vad snyggt. Savanna. Olli Polly. Okej Sara, follow cam Sara men driv ordentligt, stor Sara, bli stor nu Sara, kom igen, upp på stor, och vinkla! Och ja, åh!
Sara. Snyggt, Sara. Åh, vad snyggt. Sigvard. Snyggt. Snyggt.